För alltid när folk får lön, då är det lite extra. Men under julen så håller det i sig i stort sett i 2 veckor samma tryck. Folk handlar ju väldigt mycket. Jag fattar inte vad de gör av allt check. Jag menar, man kan inte äta sig mer än mätt egentligen. Så egentligen är det obegripligt att man... Just nu har vi extra fina priser på ost, bordsmargarin och kaffe.